Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Snabb från början. Nummer 2, Marcello Vib. Galopp för 1, Breidabliks Cognac. Och nummer 5, Julia of Sones. Men smack så satt favoriten i ledning. Nej, det var inget snack. Johan Untersteiner resolut fick bra svar av sin häst. Och enkel ledning för favoriten nummer 2, Marcello Vib. Leder ur den första kurvan. Före 6, Backsway Peace och 4, Ilona Håleryd. Fjärde häst är nummer 3, Infinitus. Där bakom finns 9 Otala, sedan är det 10 Up to the Chapel, 11 Counterfighter. 500 meter är en 13,6, och någon vidare våldsam öppning var det inte heller. Nej, och Joakim Lövgren hade inget val. Han var tvungen till att ta det tuffa loppet och kliva fram utvändigt med nummer 3 Infinitus, som nu får göra jobbet utvändigt om, då nummer 2 Marcello Vib. I rygg på ledan 6 Backsway Peace, andra par utvändigt för 9 Otala. Tredje par invändigt, där finns 4 Ilona Håleryd med 11 Counterfighter på utsidan. Invändigt sedan nummer 10 Up to the Chapel. I andra spår 8 Magic Happens, och så avslutar nummer 7 i Nörsel. Men det är 2 Marcello Vib och 3 Infinitus där framme på väg upp till första 1000, som då har öppnats efter en 14,9. Har fått dämpa en bit, favoriten i spets, annars favoriten utvändigt, händer ingenting ifrån kön, och det är de 2 mest betrodda som ger sig ut på slutvarvet som 1 och 2. 2 Marcello Vib, 3 Infinitus. Före 6 Backsway Peace, 9 Otala. Sedan är det 4 Ilona Håleryd och nummer 11 Counterfighter. Fjärde par invändigt för nummer 10 Up to the Chapel. I andra spår 8 Magic Happens, och så avslutar 7 i Nörsel. 2 Marcello Vib, 3 Infinitus. Före 6 Backsway Peace och 9 Otala. Där bakom finns nummer 11 Counterfighter. Hur ser det ut för favoriten? Jag blev uppvaktad av nummer 3 Infinitus utvändet. Nu testar du 11 Counterfighter från Kono med i dennes rygg nummer 8 Magic Happens. Men ännu en bit fram till de 2 första. Som är 2 Marcello Vib och 3 Infinitus. Där bakom nu 4 Ilona Håleryd också. Diskvalificerad nummer 1 Breidabik Cognac. 6 Backsway Peace galopperar in på upploppet. Det handlar om 2 Marcello Vib, 3 Infinitus och 4 Ilona Håleryd. Båda kuskarna efter sina hästar lite, och det står ännu värre en bit in på upploppet. Kanske lite fördel utvändigt mot 3 Infinitus. Han ger sig inte trots ett tufft lopp Infinitus. Han går i närkamp med nummer 2 Marcello Vib. Här kommer också nummer 4 Ilona Håleryd. Men segern går till 3 Infinitus. Infinitus har vunnit V86-7 tillsammans med Joakim Lövgren, så kämpar de ner favoriten Marcello Vib den sista biten in mot mål. Ställer till med en liten överraskning på V86. Och Joakim Lövgren är på väg till vinnarcirkeln efter den här segern med Infinitus, och många glada delägare till Infinitus. Efter den här vassa prestationen. Grattis. Tack så. Härlig upploppsfight. Har han haft det Lejonhjärtat innan? Det känns som han har utvecklats ordentligt sista starterna. Ja, men nu har han riktig form igen. Han var i riktigt fin form som 4-åring när han vann en del bra lopp och gick bättre och bättre. Så jag tycker han har somnat in ibland. Det har varit... Han är lite speciell att hitta dagsformen på. Vissa dagar så springer han mest och följer med, och då är han ju sårbar. Men idag kändes det ju väldigt taggat, och skötan berättade för mig att han skulle slå i värmningen. Och ja, då visste vi att nu är han där han ska vara. Han satt ju fast sist också, även om det var det loppet vi hade siktat på, så kändes det som att det fanns mycket kvar till den här starten. Mm. Och trots att du hamnade utvändigt ledande, eller som var favorit också, så när fick du upp vinsttoppet? Jag tänkte att Marcello Vib har försökt slå förut på sprintdistans, så han är snabbare än vad Infinitus är. Så att jag har ingen annan chans än att försöka hålla ångan uppe och se vem som går längst på upploppet. Så jag hade väl inte så jättestora förväntningar att jag skulle kunna orka hela vägen, men det var den enda möjligheten jag hade kvar då. Och, ja.
Det är kanske att 2-1 passar min häst. Han har ofta gått väldigt bra när det blir lite kladdigt och lite segt och motståndet inte rymmer för honom. Liksom. Men han gjorde ett jättefint lopp idag i alla fall. Jag är jättenöjd med. Ja, verkligen. Jag förstår det. Stort grattis. Mm, tack så mycket. Joakim Lövgren, han vinner med Infinitus i V86 7.